lite så här att jag är väldigt kort, men det är stolen än i. Men det måste vara... Hör man, tror du? Ja. Sen kan jag inte mer. Vi kan spela en Avicii-låt. Nu då. Ja. Nej, det låter jättekonstigt. Den låter konstigt. Men den här kan jag faktiskt spela. Du vet den här mamma som låter så bra. Mm. För att det låter som en sån här skogsmusikal typ. Men nu ska jag spela en låt i alla fall. Okej. Nej, jag kan inte den, sorry. Yeah. Ja, gör jag. Men jag ska spela den här Johnny Depp-grejen igen. Vi får inte sätta igång den här. Jag kan spela piano utan att kolla. Mm. Nej, men riktigt. Men det här är ju ett nytt piano, så jag är inte van vid det. Mm. Men jag kan testa. Men där. Ja, det är den här. Ja, ja. Måste bara vänja mig. Jag kan få dagens skolan. Ja, men det är svårt med nytt. Ja, men vad kul då. Vi återkommer och så får vi se om du har... lärt dig någon annan låt. Hej då! Säg hej då! Hej då!